Hallå allihopa, Erik från Bioforia här. Idag har jag lyckats fånga en hanne av större sjötrollslända i det här. Och trollsländor kan man faktiskt ha tur att få se i trädgården även om man inte har en trädgårdsstam. För det är ju så att trollsländor är utpräglade rovdjur. De lever först som larver i vatten där de äter småkryp ner i vattnet. Och sen kravlar de upp, förpuppas och kläcks till fullbildade trollsländor som även de är rovdjur och jagar olika flygande insekter. Just den här större sjötrollslända har man dock chans att se även om man inte bor så där jättenära vatten. Den tar sig ofta till trädgårdar och hannen, den liksom bevakar ett revir, som man ser dem oftast sitta och ha koll på ett litet område som de sen skrämmer bort andra hannar eller andra flygande insekter, andra trollsländor ifrån. Och trollsländor är fantastiskt häftiga djur. Tittar man nära på den här så ser man att den har en lång blå bakkropp som man känner igen hannen på. Honan är istället gul och har som en, ser ut nästan som en svart stege som löper ut med bakkroppen. Och tittar man nära så kan man oftast se hur trollsländorna andas. Insekter andas ju genom små trakeer, hål i sitt exoskelett som de drar in luften genom, som sitter över hela kroppen. Och man ser också tydligt på benen på trollsländor att de är som gjorda för att gripa tag och hålla fast i bytesdjur. Och det är ju fantastiska flygare att iaktta de här. Så det kommer nog bli en trädgårdsdamm för min del vad det lider, för jag är ganska förtjust i trollsländor. Men som sagt, håll utkik i den egna trädgården. De här hittar man norrut upp till Uppland ungefär, kanske ännu längre nu med klimatförändringarna. Så håll utkik. Hittar ni en trollslända som sitter och bevakar ett område i er trädgård, så är det ganska stor chans att det är en större sjötrollslända. Ska vi ta och släppa iväg den här också? Ha, flög den. Tack och hej.